Vi ska se på fx är lik ln till x i n plus 1. Först ska vi finna nullpunkt till denna funktionen. Då må vi sätta f av x lik 0. Då får vi ln till x i n plus 1 är lik 0. Vi tar e upp i ln till x i n plus 1. Då får vi e lik 0 på andra sidan. Och då får vi x i n plus 1 är lik 1. X i n är då lik 0. Så x är lik 0. Det är nullpunkter till den funktionen. Så ska vi finna topp- och bundpunkt till funktionen. Vi tar och räknar ut den deriverta till funktionen. Här må vi bruka kärnregeln. Får vi att f derivert av x är lik en del på x i n plus 1. Ganget med 2 av x. Sätter 2x över brödstrecken och får 2x delt på x i n plus 1. Så må vi finna f derivert av x är lik 0. Det blir då 2x delt på x i n plus 1 är lik 0. Nämnaren är inte så väldigt viktig. Vi gangar väck nämnaren. Vi gangar med x i n plus 1. Fordi den blir aldri 0, så dermed så blir 2x lik 0, og x blir 0. Så det eneste punktet, x-punktet vi har, er da det samme som 0-punktet. Da vet vi at f av 0 er lik 0. 2x må vi tegne opp. Den har da skiftet fortegn i x lik 0. X i n pluss 1 er alltid positiv, så den trenger ikke tenke så mye på. Det vil si at f derivert av x har et 0-punkt i 0. Er negativ før det, positiv etterpå, det vil si at funksjonen synker, og så stiger, så x er lik 0, punktet 0, 0, er da et bunnpunkt for f av x. Så skal vi finne funksjonen sine vendepunkter. Da må vi finne den deriverte, andre deriverte av funksjonen, altså den deriverte og deriverte. Vi bruker brøkderivasjon. U-derivert blir da 2 ganget med v, som er x i n minus pluss 1, minus 2x ganger 2x, altså v-derivert ganger u. V skal deles på x i n pluss 1 i n, altså v i n. F andre derivert av x er lik 0, gir oss da. Ja, først må vi rydde litt, fordi at vi må rett og slett raske opp i det som skjer her. Så da får vi 2x i n pluss 2 minus 4x i n delt på x i n pluss 1 i n. Så det blir minus 2x i n pluss 2 delt på x i n pluss 1 i n. Så kan vi sette f andre derivert x er lik 0. Og da får vi minus 2x i n pluss 2 delt på x i n pluss 1 i n er lik 0. Igjen så er nevneren aldri lik 0. Så den trenger ikke bry oss veldig mye med. Og da får vi minus 2x i n pluss 2 er lik 0. Vi flytter over totallet, da får vi minus 2x i n er lik minus 2. Deler på minus 2, får vi x i n er lik 1. Det vil si at x er lik pluss minus kvadratroten av 1, som er pluss minus 1. Vi må da finne y-verdiene til vendepunktene. F av 1 er lik ln til minus 1 i n pluss 1, som da blir lik ln til 1 pluss 1, som er lik ln til 2. F av 1 er da lik ln til 1 i n pluss 1, som igjen da er lik ln til 1 pluss 1, så det er også lik ln til 2. Så vendepunktene da er minus 1,2 og 1,2. Vi må tegne et fortegnskjema for å se hvordan grafen krummer. Vi har vendepunkt i minus 1 og 1. Her har jeg glemt en liten faktorisering, og her gjorde jeg en liten feil, så den stryker jeg ut om et øyeblikk. Jeg skal vise dere den faktoriseringen på en kommentar. Minus 2 er alltid negativt. X minus 1 har et nullpunkt i 1. Negativt før det, positivt etter. X pluss 1 har et nullpunkt i minus 1, negativ før og positiv etter, og
Och x i an plus 1 i an är alltid positiv, så den trenger vi egentligen inte ta med, men den är den där. Så det andra derivatet blir då sånt som detta här. Först negativ, så positiv, och till slut negativ. Så först har vi negativ krumming, så positiv krumming, och till slut negativ krumming igen. Så sån är då den andra derivatet. Så ska vi tegna en skissa av grafen. Vi tegnar koordinatsystemet. Vi markerar av de intressanta punkterna. Det är då 1, minus 1. Begge de två har y-värdien ln2. Tillägg är vi intresserade i origo, där han har ett nullpunkt och ett bundpunkt. Så då har vi de tre punkterna som är intressanta. Vi kan komma negativt där. Så kommer han positivt där. Och så kommer han då till slut negativt där. Så detta är då en skisse av den grafen här. Det är inte nödvändigtvis hur den ser ut, men det är alltså en skisse av hur f av x ser ut. Och så har vi då gjort den uppgaven där.